Då löser jag den här uppgiften med hjälp av pq-formen, lösningsformen alltså. Och då får jag att x är lika med halva siffran före x med ombytecken så minus 1. Plus minus kvadratroten ur 1 i kvadrat, det är ju 1, 1 gånger 1 är 1. Sen minus 8 blir plus 8 här. 1 plus 8 är 9, så jag får x är lika med minus 1. Plus minus kvadratroten ur 9, kvadratroten ur 9 är 3. Så x är lika med minus 1 plus minus 3. Så x1 är lika med minus 1 minus 3 minus 4. Och det andra x-värdet minus 1 plus 3, det är 2. Sådär.